Hej vänner, välkomna tillbaka. Jag hoppas ni har en bra fredag. Vi har klarat av en vecka till med allt som händer i våra liv för närvarande. Jag skulle vilja prata lite grann om motstånd idag. Men innan jag gör det så skulle jag vilja säga att de här små ljusfläckarna som ni ser rör sig på mig emellanåt. Det är många som tror att det är orber. Och jag kan naturligtvis inte garantera att ingen av dem är orber. Men sannolikheten är mycket större att det är solkatter. Därför att jag har ett par olika typ såna här dekorationsmobiler med massa speglar. En som är i form av ett äpple som är fullt med små speglar utanpå. Och sen så är det en som hänger med många runda små speglar som reflekterar solljuset i rummet här. Och beroende på hur solen står och hur mycket rörelse det är i rummet så rör de sig och snurrar. Och då blir det såna här, inte den, den är, det här är solen direkt. Men de ni ser på stolen där bak nu, det är en av de här mobilerna som rör sig. Så ja, där kommer den igen. Så det är inte besökare. Jag kanske har besökare här ändå, det är fullt möjligt och egentligen högst sannolikt att jag har det. Men de här ljusfläckarna är man-made, så att säga. Eller det är, ja, man kan säga det är hälsningar från solen, kan man säga. Via en man-made spegel. I alla fall, så har vi rätt ut det. Motstånd. Det här är någonting som vi har fått lära oss. Vi har fått lära oss att kriga mot allting som vi inte vill ha i våra liv. Kriga mot varandra, kriga mot sjukdom, kriga mot överheten, kriga mot företeelser, krig mot... Ja, vi krigar mot allt egentligen. Allt som vi inte vill ha i vårt liv för vi någon sorts krig mot. Det kan vara mer eller mindre handgripligen. Vi har väl inte det i svenska språket så mycket som man ser i det engelska språket där man pratar om att de för krig mot droger, de för krig mot kriminalitet, de krigar mot allt. Och det gör att det syns tydligare eftersom det ligger i språket. Vi har inte det på samma sätt, men vi gör det precis lika mycket. Och det är... I de flesta fall så är vi inte ens medvetna om att vi gör det, för det är en sån inpräntad del av hur vi förhåller oss till vår omgivning. Hur vi förhåller oss i våra liv. Det är en sån naturlig del, naturlig inom citationstecken, därför att egentligen så är det inte i vår natur, men det är i vår 3D, hjärntvättade, programmerade, indoktrinerade, förvridna 3D-natur är det en del av. Så vi tänker inte ens på att vi gör det, utan vi bara strider mot allt som är dåligt i vårt liv. Och den striden gör det också lättare att få oss att acceptera en del av de metoder som till exempel, bara ett exempel som dök upp allra överst här i tankegångarna är den cancerbehandling som erbjuds idag och har gjort sedan länge, men som fortfarande är det som är allena rådande. Och hela inriktningen på den behandlingen är strid. Man strider genom att skära, man strider genom att stråla sönder, man strider genom att förgifta. Och då accepterar man att resten av kroppen också råkar illa ut för att man för krig mot cancern. Hade vi haft en annan grundinställning, att vi inte krigar mot saker generellt, det är inte så vi lever, så hade en sån behandlingsmetod varit helt otänkbar. För det går egentligen emot alla de grundläggande principerna i vår skapelse. Men vi har varit så långt ifrån den att vi har sett det som en helt naturlig del av livet att strida mot allt som är dåligt.
Och då blir det naturligt också att föra krig mot cancern, vilket naturligtvis resten av kroppen tar stryk av många gånger lika mycket som cancern gör tyvärr. Om inte i första vevan så i alla fall i andra. Därför att samtidigt som man för krig mot cancern och den kanske då försvinner tillfälligt, så har man tränat kroppen till att, eller man har tränat cancern till att bli, man har försvagat kroppen och tränat cancern till att bli starkare. Så den kan ligga och liksom gro till sig. Sen så kommer den igen 5 år senare. Och det är ett sånt väldigt tydligt exempel i vårt samhälle. Hur vårt beteende är färgat av det förhållningssättet. Ett annat exempel är just kriminalitet och droger. Att man strider mot det sista ledet i en lång kedja av företeelser. Det sista ledet representerar det som där det blir synligt, där problemet blir synligt. Människor som begår kriminella handlingar mot andra eller mot andras egendom. Människor som tar droger, handlar med droger, där människor far illa och som då också är kopplat till kriminalitet. Alltså där syns det, där blir det ett problem för omgivningen. Då krigar man mot det. Att det sen är den absolut sista kedjan i en lång rad händelser och situationer och omständigheter. Det får, jag säger inte att man bortser från det, men det får underordnad betydelse för att det är det som syns som drar uppmärksamheten. Och det är där det är lättare att kriga. Det är mycket svårare att kriga mot någon som har taskiga hemförhållanden. Ja, då skjuter man till lite resurser där. Men det som synliggörs i samhället är kriget mot den här sista kedjan. Och det som i själva verket är symptom. Det är inte en symptomlindring, men det är en symptomattack. Och det är också så som ett samhälle är konstruerat och upprättat. Att vi har inte fått träna oss i att leta orsaker, utan vi är tränade och inlärda att lära oss hantera symptom, dämpa symptom, skära bort symptom, gömma symptom, minimera effekterna av symptom. Det är liksom där vi är. Vi symptomdämpar och så strider vi. Och det är till stora delar den mentala inställningen i tredje livet. Oavsett vilket område det handlar om. Det är olika tydligt i olika områden. Jag tog bara 2 exempel här. Men man kan applicera det tankesättet på i stort sett allting vi har omkring oss. Även i hur vi förhåller oss till varandra. Och till då situationer och företeelser. Är det någonting man inte tycker om så krigar man mot det. Då ska man ut och så ska man visa sitt missnöje. Och så ska man göra massa saker mot det man inte tycker om. Och det är fullt naturligt. Det är så vi är tränade och inlärda. Men det är inte så vår värld är skapad. Fast å andra sidan så är det det. Det är bara det att vi får inte det vi vill ha när vi gör det. Vi får när vi går ut och strider mot saker och håller motstånd mot saker, människor, företeelser, situationer. Så får det inte den effekt vi vill att det ska få. Och ju högre upp i frekvens vi kommer, desto tydligare blir det att det inte får den effekt vi vill att det ska få. Längre tillbaka i 3D. Så var det fortfarande ett relevant agerande, därför att energierna rörde sig så långsamt att vår manifesteringstid var väldigt lång. Längre tillbaka så lång att man inte ens upplevde det i samma inkarnation, utan det kunde komma någon inkarnation senare och då hade man ingen aning om varför detta kom. Ja, men det är typ sånt, bara dyker upp, saker och ting sker slumpmässigt. Nej, de gör ju inte det, men är manifesteringstiden tillräckligt lång? Så kan vi inte se mönstren eftersom vi föds med minnesförluster enda gång.
Och då är vi inte medvetna om att det inte sker slumpmässigt, utan att vi faktiskt själv har attraherat det. Nu har den tiden kortats. Och det är mycket kortare tid från att vi manifesterar någonting till att vi faktiskt, eller sagt, från att vi sänder ut energin till att det manifesteras. Och då blir det också möjligt att se att okej, det här hänger ihop. Attans, det finns ingen slump. Men det har jag gjort tidigare, att man kunde mycket väl göra saker, alltså strida mot något, för att få en 3D-effekt, för att få ett 3D-svar, utan att behöva bry sig om den energimässiga effekten, därför att det skulle ändå inte hända i den här inkarnationen. Och då kunde det vara relevant så tillvida att om man till exempel strejkade på en arbetsplats, det vill säga man höll motstånd mot sin arbetsgivare, man protesterade mot sin arbetsgivare och mot de regler eller de regler som gällde på arbetsplatsen, eller lön eller vad det nu var för någonting. Då kunde man få en reaktion från arbetsgivaren att det faktiskt skedde en förändring, för att det blev så stor uppståndelse i fabriken så att arbetsgivaren var tvungen att göra någonting. Så då var det fullt möjligt att få den positiva förändringen utan att behöva ta konsekvenserna av energiperspektivet i den inkarnationen. Eller i den situationen. Det kanske hände, man kanske protesterade när man var 20 och sen så fick man någonting tillbaka, manifestering, när man var 75. Och inte 17 kopplar man ihop det naturligtvis. Men så som det ser ut nu, så är det allt fler av oss som är så pass högt upp i frekvens att det inte längre är en god idé att bortse från energiperspektivet, därför att det är fullt relevant, inte bara i denna inkarnationen utan relativt snart. Kanske nästa år, kanske redan detta året, kanske denna månaden, kanske imorgon för många av oss, att det sker, det är så korta ledtider nu. Och det gör det också mer och mer viktigt att förstå vad man gör när man håller motstånd till någonting. Ja, det är fortfarande effekter i 3D-världen. Men där är, efterhand som vi rör oss uppe till energierna, i frekvenserna, så blir det energimässiga perspektivet blir större och större. Och någonstans har vi en brytpunkt där den energimässiga responsen övertrumfar effekterna av den rent 3D-reaktionen man får. Ett exempel. Jag har svårt att välja exempel. Vilket ska vi ta? Jag försöker... Vart leder det mig nu här? Nu ska vi se. Vad är det vi håller motstånd mot? Jo, naturligtvis. Vi håller motstånd mot... det är ju så väldigt mycket vi håller motstånd mot för närvarande. Eller som man kan hålla motstånd mot för närvarande. Men låt säga, vi håller det generellt. Vi håller det övergripande. Så vi ser hela den mörka strukturen. Den mörka agendan, den mörka... alla individer i den utpräglat mörka agendan. Inte alla marionetterna som jobbar för dem, för att de har oftast ingen aning om vad de sysslar med. Men de som driver den mörka agendan. Det är väldigt, väldigt många människor som håller ett bestämt och starkt motstånd mot dem nu. Och genom att göra, eller det intuitiva känslan i det är ju naturligtvis, de har gjort så mycket mot oss. De förstör så mycket i vår värld. De utnyttjar oss och plågar oss och vilseleder oss och manipulerar oss och så vidare och så vidare. Så det är väl klart att man håller motstånd mot dem. Man vill bara att de ska dö och försvinna hela bunten. När man håller det motståndet, så en sak till innan vi går in på det. Sannolikheten att man genom att hålla det motståndet, att känna så inför dem, får dem att försvinna
är i det fallet i stort sett noll. Hur mycket jag än hatar dem så kommer det hatet eller det motståndet eller det föraktet, det kommer inte påverka dem negativt på något sätt. De kommer förmodligen aldrig ens veta om det. Utan det påverkar bara mig. Det är inte så att jag genom att hålla ett massivt motstånd mot dem och önska dem dit pepparn växer kan rasera dem eller rasera strukturen. Men det jag kan göra och det man också gör är att genom att hålla det motståndet så skickar jag min energi i deras riktning. Jag ger dem min energi, min kraft, mitt fokus. Vilket då ger näring till den strukturen. Vilket i sin tur gör att de kan leva vidare längre tid. Så att jag manifesterar mitt motstånd. Läses av universum som en beställning. Det här, det jag sänder ut, detta motståndet, detta hatet, detta föraktet, det sänder jag ut energimässigt. Och det är det som universum matchar och ger mig mer av. Och när vi som kollektiv då sänder ut detta, eller i alla fall det vakna kollektivet, sänder ut den typen av motstånd, förakt, hat, så beställer vi mer. Behöver inte vara exakt av samma vara, men på motsvarande frekvens. Så då får vi mer av det. Och så länge vi håller motstånd mot saker, oavsett om det är något sånt stort och övergripande för hela kollektivet, eller det är någonting väldigt individuellt, en människa i vårt liv som vi tycker är jättejobbig, eller en händelse som ett tandläkarbesök förresten. Ja, och på tal om tandläkarbesök så min spruckna tand och jag gick skilda vägar igår. Så att den sagan är över och avslutad. Tandläkaren fick ett hastigt återbud så att jag var där sent igår eftermiddag och tanden är utplockad. Så nu har jag ytterligare en tand färre i min mun. Eller en mindre. Så det är också sånt ställe man kan hålla motstånd på. Att man håller motstånd mot en upplevelse eller en situation eller en företeelse. Och när man gör det så sänder man ut en beställning med den frekvensen. Om det sen är hat eller rädsla eller ångest eller oro eller obehag eller oavsett vilken känsla det är, så har den känslan en frekvens. Och när man känner den och håller det motståndet, som ett motstånd är egentligen alla negativa känslor. Och motstånd blir det när det är riktat mot någonting. Och när man har det så sänder man ut det som en beställning. Och så matchar universum den och säger, alltså du vill ha mer av det? Ja men då så, det fixar vi, varsågod. Så länge vi håller motstånd så fortsätter vi att bygga det som vi inte vill ha. Oavsett om det är i det lilla personliga eller det är i det stora kollektiva. Den dag vi inser att det egentligen inte finns någon motståndare. Oavsett vad det är. Om det är en människa eller en händelse eller en upplevelse. Så det vi håller motstånd till är egentligen inte en motståndare utan en hjälpare. För oss att bli mer medvetna om vad vi skapar, hur vi skapar, vad vi behöver processa. Vilka energiblockeringar vi behöver släppa och så vidare och så vidare och så vidare. Och att det grundar sig att vi alla egentligen är ett, så det är oss själva vi möter hela vägen. Den dag vi inser det, att motståndaren inte existerar. Och därmed släpper motståndet. Så tar vi steget rakt in i flöde istället. Och då jobbar energierna med oss. Därför då är vi medvetna om vad vi sänder ut. Vi har släppt motstånden.
Vi ber inte längre om mer av det vi inte vill ha. Utan vi kan hoppa på flödeståget där livet är mycket, mycket lättare och mycket, mycket mer fyllt av synkroniciteter och vägledning och lyckliga omständigheter och saker som bara, oj vad bra det löste sig. Men så länge vi håller motstånd så är det där vi ger vår energi och då får vi inte tillgång till flödeståget. Sen är det inte så att det är allt eller inget, utan för de allra flesta människor så är det lite av varje. Att man kanske håller motstånd inom vissa områden och sen så är man i flöde inom andra områden. Och det är fullt naturligt och det är så utvecklingen ser ut. Att man byter liksom inte bara från motstånd till flöde över en natt. Utan man jobbar sig igenom olika områden och efterhand så släpper man mer och mer. Men det är någonting som vi behöver bli mer och mer medvetna om. Därför det gamla tankesättet att protestera riskerar mer och mer att ge den en effekt som man inte vill ha. Därför protesterandet bygger på att vi befinner oss i en tredje verklighet med så pass låga frekvenser att vi inte behöver ta hänsyn till energisvaret. Eller behöver, där vi liksom inte har förstånd att ta hänsyn till energisvaret. För man hade ju kunnat tänka sig även där att man insåg att okej, men gör jag detta så blir det jävligt jobbigt i nästa inkarnation och då hade man kanske låtit bli. Men eftersom vi inte har haft det perspektivet så har vi bara upplevt att det finns ingenting som heter energisvar. Det finns inga energi överhuvudtaget av den typen, trodde vi länge. Men vi är inte där längre. Så vad ska man göra istället då? Det är klart, alltså det är fortfarande fullt tillåtet att protestera precis hur mycket man vill. Och precis på det sätt man vill och under vilka omständigheter som helst som man känner för. Det finns ingenting som säger att man inte får. Men man bör vara medveten. Och som sagt, speciellt ju mer högfrekventa vi blir, både individuellt och som kollektiv, så blir detta mer och mer aktuellt. Så man bör ta med det i beräkningen att okej, nu håller jag motstånd här. Nu protesterar jag högljutt och vildsint och engagerat. Då sänder jag väldigt mycket energi den vägen. Vilken frekvens håller den energin? Ja, jag är förbannad och jag är lite rädd och jag är en aning orolig. Och mest så är jag bara upprörd och allt det är ganska lågfrekvent. Så att skickar jag ut det där så... Vad får jag tillbaka då om universum matchar de energierna? Ja, det lär ju inte bli något roligt i alla fall på den frekvensnivån. Så jag kanske ska dra tillbaka det engagemanget lite grann. Det är inte farligt att tänka tankarna. Eller farligt, ingenting är farligt. Men det är inte, man attraherar inte genom att tänka tankarna. Så man kan alltid objektivt betrakta och analysera. Det är när man lägger energi bakom i form av engagemang och känslor. Det är där man börjar attrahera. Bara objektivt, neutralt, analyserande och betraktande är ingenting som manifesterar någonting. Så då får man fråga sig själv, hur neutral är jag egentligen? Om jag verkligen känner att jag vill ut och protestera, är jag neutral då? Sannolikt inte. Hur mycket energi investerar jag i detta? Är jag beredd att ta den energireaktionen som jag eventuellt får tillbaka via en manifestation här? Eller en manifestering? Ja, det är jag kanske. Ja, och då är det fine. Börjar man känna att man faktiskt är energimässigt ganska kraftfull. Så kanske man börjar fundera i andra riktningar och tänka att okej, men jag kanske ändå inte ska vara fullt så kraftfull i det agerandet. För med de känslorna bakom och den typen av frekvenser så håller jag ett motstånd som kommer att matchas av universum. Och då skapar jag saker i mitt liv som jag egentligen inte vill ha där. Och alternativet då? Är det att inte bry sig alls? Nej, det är det inte. Det är aldrig alternativet att inte bry sig alls. Så gör vi nu. Eller?
Jag trodde jag var lite smart där. Jo, det går nog bra så. Utan alternativet är att acceptera så som saker och ting ser ut. Och att acceptera någonting är inte samma sak som att gilla det. Eller att vilja ha mer av det. Eller att godkänna det. Och det är en distinktion som är viktig att förklara för sig. För det är många som reagerar väldigt negativt när man säger att man ska acceptera någonting som är en otrevlig upplevelse. Eller någonting som görs mot en som är helt moraliskt förkastligt. Att man ska acceptera det. Men det handlar inte om att acceptera i bemärkelsen att okej, du får lov att fortsätta göra det. Definitivt inte. Utan där står man upp för sig själv i sin suveränitet och talar om att det där är inte okej, jag accepterar det inte ur det perspektivet. Men att acceptera att någonting redan existerar, att okej, det är så här det ser ut. Det kan jag inte ändra retroaktivt ändå. Utan det som har den energi och de frekvenser i kollektivet som har skapat denna verklighet, det är redan gjort sedan länge. Hur mycket jag än protesterar mot det nu så kan jag inte ändra det som redan är. Det enda jag kan ändra det är det som kommer. Och det gör jag genom att välja vilken energi jag sänder ut. Och på det viset så ändrar jag min egen framtid och jag bidrar till att ändra kollektivets framtid. Så den typ av accepterande detta handlar om, det är just att den verklighet jag ser, den är färdigmanifesterad. Den är redan skapad. Och vi hade inte en aning om vad vi sysslar med när vi skapade den. Och därför ser det ut som det gör nu. Nu har vi en aning. Nu förstår vi hur det här hänger ihop. Och att det vi sänder ut nu blir vår framtid från och med imorgon och de närmsta åren. Beroende på vilka frekvenser vi har och hur långa ledtider vi jobbar med för närvarande. Vilket skiljer sig åt i hela kollektivet. Och det finns de som fortfarande är kvar på frekvenser där de förmodligen, eller vissa kanske inte ens kommer att se resultatet av det de sänder ut nu i den här inkarnationen. Men allt fler av oss är längre upp i frekvenser där manifesteringarna kommer att märkas betydligt tidigare än vad vi är vana vid. Så att acceptera att det ser ut som det gör nu. Att inse att jag vill inte fortsätta skapa från den frekvensen som den här röran är skapad på. No way. Jag accepterar att det ser ut som det gör nu därför att vi visste inte bättre när vi skapade den här cirkusen. Men nu vet vi bättre. Jag vet i alla fall bättre. Och då tänker jag inte fortsätta att skapa på den här frekvensnivån. Utan jag accepterar detta och sen så väljer jag frekvensnivå som jag skapar ifrån. Och då gör jag det utan att hålla motstånd. Eftersom motstånd är knutet till lägre frekvenser. Och det man inte vill ha. Och om jag fokuserar på det så kommer jag bara få ännu mer av det jag inte vill ha. Så acceptans av nuläget och ett medvetet högfrekvent skapande av framtiden är den nya modellen för hur vi jobbar när vi blir medvetna om hur det här egentligen fungerar. Och i praktiken så är det precis det handlar om när man säger att man slutar hålla motstånd. Och slutar att se saker och människor som motståndare. Och acceptera att jag har själv varit med och skapat detta. Och en funktion i den skapelsen är att jag ska bli varse om hur det här fungerar. Att jag faktiskt skapar min egen verklighet. Nu har jag blivit det. Då slutar jag att hålla motstånd mot det. Jag slutar skapa från den frekvensen eller de frekvenserna. Och så kliver jag över på flödeståget. Och så börjar jag skapa från högre frekvenser. Och det är som sagt inte någonting man gör från en dag till en annan, utan man jobbar på och tar lite i taget och sen så faller man tillbaka och så gör man misstag och sen så klarar man inte det hela vägen. Och precis som vanligt så är det någonting man läser efterhand. Man tränar sig i, man tränar sig ur det gamla och in i det nya. Och det är en del av uppstigningsprocessen. Och ju mer man
man processar sitt eget mörker och sina energiblockeringar, ju lättare blir det också att inte hålla motstånd. Ju mer energiblockeringar och ju mer oförlösta trauman och oläkta sår man har, desto lättare är det att hänfalla till att hålla motstånd. Att fokusera mer på vad dumma de på utsidan är och vad hemska de är och de borde straffas och de borde dödas och de borde allt det där, istället för att se varför man blir så triggad av det. Och det betyder återigen, det betyder inte att det de gör är bra. Ur ett tredje perspektiv så kommer det att få tredje konsekvenser. Vilket är helt i sin aning. Att de frekvenser som handlingar begås på, brott eller oförrätter begås på, det är samma frekvenser som de i den fysiska världen kommer att bli få konsekvenser på, straff i allmänhet då. Men ur energiperspektivet så har vi skapat en verklighet som egentligen finns där för att tala om för oss att vi skapar vår egen verklighet. Titta här, det är detta ni har gjort från det här ovetande tillståndet där ni bara skapade hejvilt. Så alla de som är onda i vår värld nu har ur det perspektivet ställt upp att spela den rollen, därför att det är det vi har skapat i vårt oförstånd. Och då måste ju någon, har vi skapat så mycket ondska och så mycket hemska händelser genom de energier som vi har manifesterat från, då måste ju människor eller själar ställa upp och spela de rollerna. Eftersom vi har skapat det så måste vi ha folk till rollbesättningen. Så ur det perspektivet kan man säga att de inte har valt det, för de har bara liksom varit schyssta och tagit de tradiga rollerna. Sen ur ett annat perspektiv så har de valt det, men det är det där med multidimensionell verklighet. Det är svårt för en linjär 3D-hjärna att liksom greppa alla vinklarna. Vi får bara tillåtas att förstå att det är olika perspektiv, men inte förstå samtidigt riktigt hur det kan fungera. Men det gör det. Så, det är om motstånd. Summa summarum är att ju mindre motstånd man håller, ju bättre är det. Att tänka sig att vi i nuläget, där vi befinner oss nu, de allra flesta av oss, helt kan sluta hålla motstånd, är lite grann av ett önsketänkande. Och jag tror inte att det är helt förenligt med våra nuvarande frekvenser. Men man kan sikta mot, åt det hållet i alla fall. Att ta det så långt man kan. Att träna sig att inte hålla motstånd. Om inte annat så därför att det hjälper en att manifestera en bättre framtid för en själv. Ju mindre motstånd man håller, ju bättre framtid manifesterar man. Både för sig själv och för kollektivet. Okej, mina vänner. Idag njuter vi av solen, i alla fall i denna landsända. Jag hoppas att ni har en riktigt bra fredag och helg, och sen så ses vi snart igen. Ha det fint. Hej!